titta. Gustav. Nej. Andra fisket i Okinawa. Roligt. Kom lite sent, men det var ju jäkla coolt ställe. Det här är tydligen något bra ställe vi är på då. Det ska sjunka ganska lågt. Sätter ihop spöet bra, eller? Ja. Hörru, jag tror att... Ja, jättebra. Hörru, ska nog låta den sjunka längre ut där. Gå ganska djupt alltså. Tror jag. I och med att det är djupt där så drar den på den lite... Ser bra ut. Man ser att spöet ser bra. Ja. Där var vi i förra filmen. Nu är han varm. Här sitter de här japsarna här och fiskar.